allt vad jag vill. Jag vet en vän som är lika blåögd som jag. Vi borde få det bra när mina fingrar inte känner mer, när mina ögon inte längre ser, när livet vänder ska jag ännu be. Och det var en liten bit av gamle Teddans Come Give Me Love, min begravningslåt. Och det låter lite trist, men nu är det ju så att jag inte hade tänkt av på i alla fall 70 år. Så att det ska ni inte gråta över. Vi får bara hoppas att Ted finns kvar. Men ja, det har jag inte han med idag. Men att hans musik finns kvar. Odödlig man. Mycket bra. Här sitter jag och tänker att tiden går väldigt fort. Det gör den. Och jag har exakt idag 3 veckor kvar i DC. Om exakt 3 veckor är jag i Seattle. Jag har landat om 3 veckor. Och det innebär att om sagt 5 veckor så är jag hemma. Eller jag är inte hemma om 5 veckor, men jag är på planet hem. Kommer hem den 4:e. Fredag den 4:e. Väldigt, väldigt konstigt. Det ska bli väldigt, väldigt trevligt att dels åka till Seattle och sen att sova i sin egen säng. Men jag tror framförallt att de här sista veckorna i DC kommer att bli bra. Jag kommer verkligen att sakna det. Vi har ju börjat med vårt FEP Project Now. Och jag skriver om human rights. Jag pratade om same-sex marriage, freedom of speech och voting rights i USA, Kina och Sverige. Och jag ska ge en presentation på onsdagen den 12. 12/12/2012. Och då har jag valt 1 av de här issuesen. Och det är då marriage rights. Same sex marriage. Och jag ska presentera för de 2 klasserna som är under oss. Och det finns väldigt många religiösa människor i det här programmet. Och det är ingen fel med det, men jag tror att de kan vara väldigt konservativa, många av dem. Mycket muslimer, många katoliker. Det var ju till exempel så att en stor del av Venezuela. De från Venezuela i min klass, de är väldigt katolska av sig tydligen. Och några är judar också. Och de tyckte det var jättelustigt att en tjej var ateist. Om de skrattar åt det så, ja, jag kan nog få en hel del kritik för min approach till det här med same-sex marriage. Jag tycker att det ska vara legal. Och det var intressant, jag skrev med Felipe igår, som vi brukar göra. Och han är ju väldigt, vad ska man säga, liberal. Väldigt, ja, jag vet inte. Men han uttryckte också att det var väldigt mysko att de här venezuelerna är nu så konservativa. Och alltså, man får ju vara konservativ, men jag tror att det kan få stötta på väldigt mycket kritik. Men då får det vara så. Det ska alltid bli väldigt roligt. Tiden går fort. Come Give Me Love med Ted Gärdestad. I kylåt. Klockan är 18:30. Jag är lite trött.